Ostron, löjromskanapéer, jordgubbar och champagne. Ja, det låter precis som en invigning av Hotell Diplomats utservering. Och ja, det är precis vad det är. Skål! Det är utepremiär för er idag. Varför? Ja, men vi har haft öppet ett litet tag innan, men nu har ju vädret kommit igång och nu är det dags att öppna upp ordentligt. Ni var så smarta så ni väntar på vädret helt enkelt. Ja, precis. Det är viktigt. Men som sagt, vi har öppet ett tag och vi vill ju visa vår fina utservering och vårt fina hotell. Varför ska man gå hit och köra sin AV eller gå ut eller äta? Vad är ju Diplomat så exklusivt? Ja, men vi har ju det bästa läget i Stockholm kan man ju säga, med närheten till vattnet och närheten till allt. Och det är ett underbart vackert hus och vi har jättegod mat av vår fantastiska chef Stefan Superti. Vi har en jättetrevlig barpersonal. Men har man inte bättre läge om man sitter i fritt fall på Gröna Lund? Ja, det beror ju på vad man tycker är bra. Det är ju i och för sig en rolig upplevelse också. Det är bra utsikt menar jag. Ja, det är det absolut. Här är lite bättre mat. Vad är det bästa med uteserveringar? Det bästa är ju såklart drinkarna. Är det det bästa? Absolut. Vad är favoritdrinken då? Old fashion. Oj! Vad är det i den för de som inte vet? Ja, det är inte exakt liksom, men vad är det ingredienser? Men jag gillar konsistensen. Det är spriten du är ute efter kanske? Ja, det är whisky. Ja. Absolut. Vad tror du om Hotell Diplomat då? Ja, det är riktigt bra klass på serveringen, på kvaliteten, på allt som man får här. Det är riktigt bra. Har du käkat här? Jag har käkat många frukost bland annat. Jag bara åkte hit och käkade frukost en hel sommar. Oj, härligt! Ja, det var riktigt bra. Det var annat än fil och flingor då? Ja, ja, precis. Det är underbart. Vad är det bästa med uteserveringar? Det bästa med uteserveringar är att det är signalen att nu är sommaren här, tycker jag. Jag tycker det är helt fantastiskt med överhuvudtaget att sitta på uteserveringar. Bara mysa, ta det lugnt, gå ner i tempo och titta på folk. Toppen! Vad tror du om den här uteserveringen, Diplomat? Alltså grejen är att jag har inte varit här så väldigt ofta, så det ska bli väldigt mysigt här och kolla vad de har gjort och lite hur det ser ut och stämningen och så. Har den bra potential? Den ligger ju ändå på Strandvägen. Den ligger alldeles perfekt tycker jag. Man går förbi och kollar på båtar och ligger väldigt perfekt. Bada lite kanske? Det vore väl att ta i kanske, men titta på folk, absolut. Hur tänkte du när du klädde dig ikväll? Du är ju helt gul. Jag tänkte att det ska vara somrigt, det ska vara soligt. Förutom dojerna då? De är ju svarta. Ja, men mina gula dojer var inte så till gott skick. Nej, jag förstår. Vad ska man äta om man kommer hit då? Ja, vad tycker du Lina? Jag tycker man ska äta vår underbart goda hamburgare. Absolut. Sen har vi goda sallader. Vi har nu under sommaren en räksallad. Sen kan man äta goda köttbullar kan man göra. Ja. Och man kan, ja. Och ikväll kan man äta ostron. Ja. Och dricka väldigt mycket champagne kan man göra här också. Inte äta så mycket, men dricka. Det känns ju med att jag kommer helt rätt alltså. Det har du absolut gjort. Och du är väldigt välkommen. Tack för det. Tack.